på djupet, löper, går in centralt, löper. Löper, kommer han loss, han får bollen över. Titta! Vilket mål för Helsingborg! Löper och titta så han jublar. Han kutar bort mot Helsingborgs bänken. Var är de? Där! Löper, tar sig in centralt och avslutar. Och så står det 1-0 Helsingborg. Ja, det är riktigt stark löpning och bra mål. Om man har den kontrollen att han vet vad som händer så är det otroligt skickligt. Håller undan försvararna. Tar emot den och vänder och lyfter över. Riktigt svårt tekniskt nummer, skickligt. Inte lätt att markera mot heller, ska vi vara helt ärliga. Eller försvara mot. Sen är ju löpningen här, tokrusningen längs kanten också värd att titta på. Lennarsson jublar. Helsingborg gjort mål. Ah, titta, han får den där. Kramen. Antonsson gör ett gott jobb mot Helsingborg-spelarna. Och håller vidare. Här kommer Kron. Samuel Kron avslutar och det mål! 1-1. Halmstad gör mål. Samuel Kron. Tillbaka på allsvensk plats. Ja, det är riktigt bra gjort av Antonsson som tar striden och sätter en perfekt passning i steget. Här har vi först den här, tittar upp, får den i perfekt yta. Det är också ett viktigt bra avslut. Sikta mot bortre stolpen, det är svårt för målvakten som har förflyttat sig, men kanske. Först Halmstad, läckläge, vilket läge. För Halmstad gör mål. Precis, alla fötter. Bra spelat, bra gjort av Karim. Men det är slarvigt avslut. Han blir lite för ivrig. Det är hans något sämt. Här är att kämpa om den här bollen. Baffo var där. Så lite misstiming mellan Halmstad-spelarna. Dennis Olsson matar in där. Det är en farlig boll och där faller nog. Och där är det mål! Där är mål för Helsingborg. Och vem gör det? Anthony van den Hurk. Där är han på plats och gör målet som skickar upp Helsingborg på allsvensk plats. Ja, det är så fin boll in och där är han stark, har vi vet vi sen innan. 7 av hans mål har kommit på nick. Riktigt bra inlägg från Olsson. Tidigt, snabbt, svårt att hänga med för Halmstad-försvaret. Och det är lugnt och behärskat. Nej, jag friar sig inte alls där. Studion visade inför på att de här inläggen skulle kunna vara farliga. Från Helsingborg. Och det är precis vad det blir. Det är riktigt bra slaget. Ja, och vilka minuter vi får här. Arbande väder på Jörgen Lennartsson. Van den Hurk lika så. Ja, det gäller att få av sig tröjan när man ska hoppa över där. Som man ser vad man ska. Van den Hurk blir varnad i den situationen också. Den här bollen ska in i Helsingborgs boxen. Weberg rätt placerad, men nicken räcker inte till. Kurtulus! Och vilken räddning! Kurtulus med skottet. Och Kalle Joelsson får göra en mega räddning i det läget. Här får han faktiskt sträcka ut ordentligt och hålla den där. Det är med långa bollar. Mm, och titta här! Här kan det avgöras. Karjalainen! Efter jordens miss av Halmstad så gör Helsingborg mål. Och det är ridå ner. Och ridå upp. En allsvensk sådan för Helsingborg. Det är Baffo. Ja, det är Baffo som, vad ska man säga, det där är ju något han kommer att följa med honom hela livet. Bara en enkel mottagning, det är lite halt, halka och sen är det iskallt gjort av Karjalainen, måste man säga ändå.
Nilsson Särqvist ut snabbt. Men kyligt avslut och tungt för Baffin. Ja, det är 4 minuters tillägg, men det är ju en sån brant och lång uppförsbacke för Halmstad i det här. Signalerar för seger och där är det klart! Helsingborgs IF är tillbaka i Allsvenskan efter en...